jag och Miriam önskar er alla en fin sommar. Som Miriam har sagt, jag skulle fira min 21-årsdag. Så jag och några vänner reste till Las Vegas. Det är inte en plats jag skulle önska att vara nu, men det var, jag levde ett helt annorlunda liv förut. Och vi var i samma hotell som William befann sig i, som heter Encore. Och det var en stor nightclub som vi... Ja, vi var där och fira. Men jag var helt trött på vad var där inne. Så jag tog mig ifrån med en av mina vänner för att söka någonting annat. Och sen ja, stumbled across William som var i en private high stakes poker room. Och jag satt jämte honom och han var koncentrerad på hans spel. Han pratade inte så mycket med mig, men helt plötsligt så frågade han mig om jag ville ha någonting att dricka. Och jag svarade att jag kan ha lite vatten. Och ja, vi spenderade hela kvällen att prata med varandra. Och men jag hade inte så mycket tid kvar i Las Vegas. Jag skulle tillbaka till jobbet. Men när jag pratade med William så frågade han om jag kunde stanna lite längre. Jag sa att han är impossible. Jag behöver. Jag kunde knappt få 4 dagar. För det var high season och jag jobbade som en bartender. Och men han sa, men du får bara ringa din chef. Fråga han om han kan ge dig lite mer tid. Och så jag funderade på hur ska jag få mer tid här. Och de runt omkring mig sa till mig att du får du se att du tappar i din pass och du kan inte åka flygplanet. Men William, han gav mig råd att vara ärlig. Tell him the truth. Så jag tog hans råd och ringde upp min chef och frågade han om han kunde hjälpa mig att stanna i Las Vegas en vecka till. För jag har träffat någon och jag I would appreciate if you can help me to cover my shifts. Och han svarade mig, ja visst. Have a good time. Och jag var helt chockad att han... Så det var det första lesson att jag hade när jag träffade William. Att vara ärlig. Så det... Ja, okej. Okay. Ja, man ska vara ärlig. Jag vill vittna med alla de här fina kvinnor runt omkring mig. Att min man, William, han har aldrig skadat mig eller mina barn. Han har varit där för mig och våra barn i hela deras liv. Och från den första dagen jag träffade honom. Han är en mjuk och kärleksfull man och pappa. Och... Helena var här i vårt hem på besök utan att jag var medveten om den här orosanmälan hon har gjort. Och jag berättade för
henne och Karl Asgård att William är en snäll pappa. Men trots detta har Helena målat upp en oro att jag är slagen av min man. Och att vi skulle också filma det och visa min dotter. Det har gått för långt nu. Och de som är ansvariga för det, de ska känna sig skam. För jag vill fråga er som lyssnar, varför för vår familj som är snälla människor vi attackerade på det sättet? Är det för att vi har tro? Och varför göra allt de kan för att separera oss från varandra? Och jag vill avsluta med de som skadar mig och vår familj. Det var Helena Gisfeldt och Karl-Oskar Brander och alla de som är ansvariga för dem och vad de har gjort. Och ni sitter där och låter det ske och utsätta min lilla dotter för det här. Och det här är barn, det är misshandel av barn. Vi som finns nära William och Amira kan alla vittna om att det inte förekommer något våld, varken mot barnen eller deras mamma. Så då undrar man hur dessa fruktansvärda påståenden eller anklagelser kan hamna i skrift. Några funderingar kring detta. 1. Kan ett familjehem själva hitta på historier? Varför skulle de i så fall göra det? Inte är det väl för att behålla en stor inkomstkälla eller att få behålla ett barn. Det hoppas jag verkligen inte skulle förekomma. 2. Kan det vara en handläggare som själv hittar på? Varför skulle hon i så fall göra det? Inte kan det väl vara för att försvara hela socialtjänsten och hela socialnämnden för dessa ofantliga övergrepp som de begått mot hela vår familj och alla våra barn i snart 2 år. Övergrepp som kostat Varbergs kommun enorma summor. Inte kan det väl vara för att försvara de 3 enorma polisiära insatsstyrkor som de skickat för att hämta små barn. När det i en dom till och med står att det är osäkert om LVU ens behövs. Inte kan det väl vara för att försvara en ordförande i nämnden som verkar hantera ärenden på en höft. Inte kan det väl vara för att försvara att de har låtit de 4 syskonen inte träffa någon i sin familj på över 1 år. 3. Kan det vara någon som utsätter en liten flicka för påtryckning och manipulation? En liten flicka som slets ur sin mammas famn när hon bara var 2 år gammal och sedan dess inte får träffa sin mamma och pappa eller någon av oss andra, vilket nu är drygt 1 år. Hon har inte fått bo med sina äldsta bröder som nu är 9 år och snart 8 år gamla. Hon har helt knappt fått träffa dem. Efter 7 månader separerades hon från sin bror som nu är 6 år gammal. Och nu tvingas hon bo helt isolerad från hela sin familj. Konstigt nog är det efter detta som alla dessa osannolika historier målas upp. Om någon skulle manipulera ett litet barn till detta så är det en grymhet jag knappt vill föreställa mig. Det var en berättelse om en klass. Jag kan tänka att det var småbarn, flickor och pojkar. Och så lärare tog med han en skål med en fisk i vattnet. Och han la den på bordet och tog ut fisken och la fisken på bordet. Och sa till klassen att ingen får lämna deras plats. Otherwise they will be expelled or in big trouble. Och sen han skulle lämna rummet. Och så alla barnen satt kvar och tittade på fisken när det försökte andas och flopping around on the table. Men de var oroligt för att lämna deras plats. Men det var en flicka som vågade och göra det som är rätt. Hon sprang upp från hennes stol och tog fisken och lade den tillbaka i vattnet.
Det var bara den flickan som kunde inte sitta kvar och titta på den stackars fisk struggle to live. Så hon gjorde det som var rätt. Och när läraren kom tillbaka så sa han till klassen att det var idags lärdom. Att ni får göra det som är rätt. Even if it risks that you'll be in trouble. Så det är någonting då vi får lära oss att vi måste stå upp och göra det som är rätt. Ja, när något är fel så är det något. Så att ja, det är det vi hoppas i vårt ärende. Även att ni som är ansvariga, att ni står upp och gör det som är rätt. Och att ni inte låter den här falskhet som pågår fortsätta att växa till ett ännu större verk. Vilken fin mössa du har.